Tjena och välkomna till en caseöppning-video med mig, Lolixus1337. Och idag tänker jag öppna lite cases, Huntsmen. Och ja, de håller på att skjuta fyrverkerier lite här utanför. Alltså, testskjuter. Vad heter de? Kvarnen som, eller kvarnen, inte sport som skjuter raketer. Så jag ska bli sugen att köpa dem till nyår. Och vi kör direkt igång, första och sista. Ser vi vad vi får. Hoppas på en AK-Vulken eller en USPs claim. P2000 Puls. Ja, inte det bästa början. Star Trek, skit. Då går den inte att byta in, men den är snygg. Vi kör sista lådan och första casen. En AK-Vulken. En P90-modul. Inget P2000. Star Trek. Och vi kör nästa. Första. Hoppas vi får något. Ja. Autorque. Vet inte hur man säger det riktigt. Den var snygg. Factory new kanske. Alla. Fabriksny. Factory new. Så vi tar en till. Sista och sista. Se med alla mina kontakter här. Och smörkniven. Och kniven åkte förbi. Huntsman knife. En Tech-9 Isaac. Skit. Vi tar den första här. Använd nyckel. Vi får inte välja nyckel om vi gör så. Och. PP Antik. Kunde vi tagit. Där har jag fult som stryk. 1, 2, 3, 4, 5 har vi kvar. Vilka ska vi ta? Den. Och vi låser upp. Twist kunde du ta ut. Den är snygg. Och jag kör med. Vad heter de? En CZ Auto. Använder det där. Det här skinnet just nu. Tycker jag är ganska snyggt. Men lite svart bara. Så gör det här. Kör på P90. Hade det där. 3 sådana har vi. Vad var den där? Pulsen. Den var testad i fält. Är det okej? Och ja, vi fortsätter i alla fall. En sån där. Och öppna. En kniv. Stanna. Nej, den åker över. Nej, den stannar. Fy fasen, det ser jättesliten ut. Ska vi kolla det? Där. Så, den är testad i fält. Det är okej. Inte det bästa. Sitter och darrar som en liten kyckling, känner mig. Okej, vad får vi här? En Tech-9 Isaac. Inte det bästa. Inte det jag hoppades på heller. 2 kvar och vi kör. Huntsman. Nej men... Det där kunde jag tagit. Den var så snygg. En modul. Vill inte ha den. Och sista då. Kan vi få något bra? Jag vill inte titta. Vad får jag? En Tech-9 Isaac. Skit. Vi öppnar den här också. Vi köper en sån. Okej. Go. Ett sällsynt specialföremål. Itembytt. Den där Desert Eagle kunde jag tagit. Den var så fin. Men den där var... Ah. Förråd. Vi kollar alla. Jäkligt många Isaac och såna där PM-modul vi har. Utrustning. Förråd menar jag. Alla kontrakt. Ska vi kolla öppna. Jag kan byta in alla de här. Jag använder dem inte ens. Och de där Isaac. Hatar det vapnet. Fabriksny. Minimalt slitage. Jag vet inte. Använder inte negiv.
Och Blood Tiger. Factory New. Eller ska vi använda den där? Jag använder inte den. Okej. Bindestreck. Less. Kom igen. Okej, vad får vi? Vad får jag? Så där. Öppna. Hur många har vi? Ja. Vad fick vi? Skit. Förråd. Vad jag fick? Minimalt slitage. Om vi säljer den. Hur mycket går den för? Kan vi inte sälja den? Får jag inte sälja dig? Så där. Det var en, ja, förbättring kan jag inte säga. Och jag kan inte använda den där och den där, för de är Star Trek. Skit! Men det var allt för den här videon. Och, eller? Vilka har jag? Jag har 3 euro. Vi kör en handsmän till då. Och en. Jag godkänner. I agree. Så öppnar vi den. Sista, handsmän. Okej, verifiera. Okej, vänta, hur man... Använd nyckel. Får vi en handsmän knife då? Skriker jag. Men kunde vi inte fått den där i alla fall? En snygg som P2000. Mysigt, mysigt värre. Huls också. Vi kan ta en till sån där. Han vill spela med mig. Vi kan. Hur mycket har jag? Jag har 1 euro. Det går inte tyvärr. Men tack för att ni kollat. Gilla, prenumerera. Och ja. Vi syns i nästa video. Ha det bra.